det är att höja kvaliteten på verksamheten med fler personer per bibliotek, mer öppethållande och så än vad vi har idag. Och också att personalen ska ha möjlighet att jobba och utveckla sin verksamhet på ett annat sätt. Fem bibliotek kommer inte enligt förslaget att läggas ner. De ligger nämligen i områden med planer på att bygga fler bostäder och har därför utvecklingspotential. Drottninghög, Ringstorp, Rydebäck, Rå och Ödåkra är de platser som enligt förslaget får behålla sina bibliotek. Istället så är det biblioteken på Elineberg, Rosengården, Ilaröd och Påarp som får stryka på foten. Att just de finns med i förslaget att läggas ner beror bland annat på färre besökare. Men anställda på de nedläggningshotade biblioteken kan ändå andas ut. Det är ju så att de personer som arbetar på de bibliotek som föreslås läggas ner, då kommer de ju att arbeta på de bibliotek som finns kvar, så att det blir fler på varje bibliotek. Nu ligger vi under 2 personer per bibliotek, och i förslaget så handlar det om 3 personer per bibliotek, så att det blir ett större antal personer som också kan ägna sig åt mer kvalitativa sysselsättningar och arbeta med lokalsamhället och mer arrangemang och aktivitet för barn och så.